har tävlat med våran sörmländska skogskorv. Den startade som en idé hos Marie på Mälarskär, vars motto är kärlek till korv. Hon har samarbetat länge tillsammans med Christer på Vilt i Vrena, som erbjuder sörmländskt viltkött till sörmlänningar. De har gjort många korvar, men de bestämde sig för att de skulle vilja prova att göra en sörmländsk korv. Så de kontaktade mig på Högtorp Gård, som brinner för de svenska smakerna och gör delikatesser av vilda växter och svamp framförallt. Rosengårdens Ramslöks gremolata.